en gul morot, flera gula morötter, ett blomkålshuvud, flera blomkålshuvuden, ett blomkålshuvud, flera blomkålshuvuden, ett broccoli, flera broccoli, ett broccoli, flera broccoli, ett savojkål, flera savojkål, ett savojkål, flera savojkål, ett vitkål, flera vitkål, ett vitkål, flera vitkål, ett rödkål, flera rödkål, ett rödkål, flera rödkål, en bunte med salladslök, flera buntar med salladslök, en bunte med salladslök, flera buntar med salladslök, en kålrot, flera kålrötter, en kålrot, flera kålrötter, en persiljerot, flera persiljerötter, en jordärtskocka, flera jordärtskockor, en gul morot, flera gula morötter, en lila morot,